De ligger så nära varandra. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt. Tyvärr så är inte Möller här idag. Han är på övning. Försvarar Sveriges gränser. Någonstans i Stockholm. Mot corona. Exakt. Corona angripit Stockholm. Ja, det har det ju faktiskt i och för sig. Men, så jag tror inte han blir med nästa gång heller. Men sen han back från sist. Så det var det jag bara tänkte säga. Men lite recap. Det var ju en awesome, vad heter det, festival som ni spelade på. Några av er dansa. Och ni lyckades ju vinna första pris. Det var ju en awesome elgitarr som Kai fick. Lite magiska grejer. Heck yeah. Och ja, lite hangover. Men i alla fall så När det var över, ni fick några val. Antingen gå till Jarla och försöka hitta svaret vad den här orben skulle vara, eller gå mot Cormier och dit där Hedvig kommer ifrån. Och ni valde då att gå mot Jarla. Så det det var ju på vägen lite mer. Ja, typ någon dag så avstickade bara. Och ja, nu är ni, går ni på vägen. Och det, nu är det inte så mycket skog längre. Inte just den igår i varje fall. Det är rätt som mulet, men det är rätt öppna fält och grejer. Så ni knallar på. Och när ni har gått en stund så ser ni en häst kommer springandes mot er. Den är ingen ryttare, den har, eller jag slår en perception check förresten. Allihopa. Ja, ni kan slå. Nu slog jag. Ja. 22. Påg. Ja. Min frisyr har ramlat ner i ögonen. Jag ser ingenting. Du går åt andra hållet. Nej, öronen funkar. Ja, okej. Okay, ja, du hör. Du, ja. Men jag ser inte. Typ. Nej. Ja. 11. Men i varje fall, du Kai, du ser att den här bruna hästen har två rätt så feta sadelväskor, eller heter det, bredvid, ja, hängandes på sidorna. Mm. Och den kommer i full galopp. Tjum! Så låter den ungefär. Så springer mot den nu. Ser vi den, alltså, hinner vi reagera? Kommer den? Ja, ja, här, det är öppen, ja, ja, det är öppen väg, så ni ser den ju, alltså, komma. Men det ser inte ut att, ja, sakta ner, den ser ut och ja, springa allt på den här. Ursäkta, kan ni få stopp på hästen? Jag tror inte jag ska gå fram, jag tror jag bara kommer skrämma den. Hedvig, ja. Hedvig, du har en hand. Kan du göra någonting? Ja, jag kan försöka. Och hon ställer sig i vägen väldigt osäkert. Slå en intimidation med disadvantage. Är det inte animal handling? Kör. Med disadvantage? Ja. Oh. Oh, fuck. 5. Ja, du ser hästen sakta ner lite grann. Men den... Jag försöker kasta mig upp på hästen. Ja, slå en den som har dex. Acrobatics. Det var ju svinbra, gör inte det? Vi får se. Eller ja, men ja. 13. 13. Ja, men du lyckas komma upp på hästen. Men den försöker ruska av den. Men den, ja, för tillfället fortsätter den att springa. Ja, den, ja, har den, har den vad heter det, tyglar och grejer på sig också? Ja, det har, den är full, ja, ja, den är fullt utrustad. Dra jag och försöker lugna ner hästen. Jag försöker lugna ner hästen. Ja. Jag pratar till en på lugnt på alviska. Jag vet inte varför, men jag gör det. Ja. Men då ser du i alla fall att hästen börjar sakta ner lite. Framförallt den här, du ser den här hur anfådd som helst för det första. Men det har stannat. Nu kanske ni är, du kanske har rida 30 meter ändå. Men nu har den i alla fall stannat och flåsar som fån. Ja, jag är väl försöka ge hästen lite vatten. Ja. Från... Ja. Och det, ja,
Så kom, kom ni. Ni kan komma fram nu, säger jag till de andra. Ja. Så försöker lugna ner hästarna. Barin, kan du, Hector, kan ni kolla sadelväskorna? Det verkar ju vara... Jag vet inte om Barin når faktiskt. Jo, jag når precis. Det går bra. Bra. Men du inte oroa dig, Hedvig. Kolla den andra sidan då. Jag har en, jag kollar på den här sidan. Ja, Hedvig går runt till andra sidan. Ja, och det första ni ser på själva, vad ska man säga, tyget på sadelväskan, då är det en symbol. Det är en sten och sen är det en hacka liksom som slår mot stenen. Den symbolen är ingraverat på båda, ja, på båda väskorna då. Är det något man känner igen? Nej, det gör ni inte. Det gör ni inte. Ja, men då öppnar jag, öppnar Hedvig öppnar väskan. Ja. Och där i så hittar du bland annat, eller sammanlagt, 330 silvermynt. Oh. Och sen hittar du även värdepapper eller förslag på ett köp av en gruva som kallas eller heter Pelenver. Det står inga, det, just nu är det inte undertecknat än, men det är ett köpförslag på 18 750 guld. Och sen finns det en karta över regionen där ni är på. Ja, den här, ja, ni får ta den här kartan med en nypa salt. Skrattar ni så är bara lämna Discord. Ja, det är världens fulaste karta. Men då får ni vara, men också här, skala får ni ta med en nypa salt. Men jag länkar den på, ja, i kanalen. På Messenger. I Facebook eller? Ja, exakt. Och det är jag som har ritat, det är inte en fyraåring. Kan du inte ta det i D&D? Jag kan ta i Discord. Discord. Men... hur ska jag få över den till Discord? Det är bara lägga den i D&D textchatt. Ja, men jag har den på telefon eller vad då? Jaha, du har... ja, du fotar den. Jag tog kort på den. Det här är ju jättefin, eller jättebra, för då kan man kolla på kartan. Ja, tack, tack. Och jag får logga in. Facebook. Jo, men jag kan ju logga in. Bara. Jaha, du... men det kan jag komma ihåg, det kan jag komma ihåg sen. Då kan jag försöka lägga in den, eller jag bara rita den på. Nej, det är ingen fara, det är bara jag som, ja. Och jag sen jävla... de prickade linjerna, eller sträckade, det är typ landsgränser, man ska säga. Sen är de där till höger, det är berg. Och ja. Och Omme står det i Discord. Omme, det heter själva området som Jarla ligger i, eller ja, där ni är nu. Själva landet sen och så. Kormy gränsar till dig norr. Vart är vi cirka Gurka då? Är vi på den här ut ni från ser, Morsbit, ja, precis. Ni är typ snart i korsningen där, kan man säga. På stora vägen också, säga. Det vägen, den stora vägen går igenom hela kartan, så att säga. E4 så att säga. Ja, från Morsbit eller? Ja, precis. Nu är, nu är ni snart ute på stora vägen. Ja, står det skog och skog där ovanför. Exakt. Ja. Exakt. Och det hade varit bra om det stod skoj. Ja. Det gör ju den här, så jag kan ju inte skriva gen så att du kan ju säga att det står skoj. Vadå nej? Håller du med? Ja, jag håller med. Men bara för att upprepa, det var Hedvig, 300, du börjar känna hugg i bröstet. Hjärtinfarkt. Exakt. Hedvig, hur mycket du hittade silver? Kan du räkna? Du kan räkna, eller hur? Ja. Ska jag hämta ett glas vatten bara? Vill ni? Ja, det kan vi ju dela. Eller jag vet inte, ska vi verkligen ta det här? Jag tror att det är bäst att vi håller det tills vi hittar dess rättmätige ägare. Ja, det är ju sant. Nu ska vi se. Jag tror det är 330 silver. 330 silver. Ja, men du kanske kan bära det så länge då, Hedvig. Ja, det finns plats. Ja. Se bara till att markera upp att det inte är ditt. Okej.
det gör jag. Men vad var det mer du hittade? Det här är någon slags värdepapper, eller jag vet inte vad. Det står massa Pelinver står det. Och det är någon slags gruva då som ska säljas. Och sen har jag, sen var det en karta här. Så här kan man ju titta vart vi är någonstans. Där uppe ser vi mitt rike, eller mitt hem. Och det, staden som heter, fan skriver Suzail, det är huvudstaden i Kormyr. Mm. Ja, precis. Där ser ni. Bara Pelenter eller Pelenier? Pelenver. Ja, V-E-R på slutet. Ja. Och det var den som den här köpgrejen var för. Ja, det är ett förslag till köp av gruvan. Ja, och hur många guld var det? 700. Ja, det som skulle, det var förslaget. 18250, ja. Står det på den. 750, men då. 750. Det är någon, det kan inte riktigt skriva den som har gjort det här. Motherfucker. Barbarin, hittade du någonting mer? Fan, nu bröts min Discord. Vad sa du, Kai? Barin, hittade du något mer där i din påse? Hittar du mer? Nu bryts Petter, tror jag. Gör det. Ah, det nej, inte för mig. Det lät kanske som där bara, sorry. Ja. En fråga om du, om han hittade något mer på, i sin, om det i sin sadelväska, eller om det var båda. Ja, det var det sammanlagt där som ligger i båda. Okej. Ja. Okej. Ja, men det är bra, då vet vi vart vi ska. Det ser ju ut som det blir ännu en omväg om vi ska till den här gruvan. Det börjar bli lite otroligt. Jag tror vi kan ta hålla på det här köpförslaget. Jag menar, det är ju inte vårat och, ja, vi får väl se vad det här leder oss. Känns aningen diffust med. Fråga Mangan. Ja. Vad är, har vi någon aning om väderstrecken på kartan? Jag har gjort det enkelt så att norr är uppåt. Den okay. Ligger som den, ja, ska vara. Det är liksom autostraden norr-söder. Ja, det kunde jag skriva dit. Ja. Men, ja, exakt. Han som gjorde den här kartan var jävla retard. Det var någon i Jarl eller kunde du inte ha ritat en Compass Rose där uppe i höft? Så vi hade vetat, Mangan. Kunde du inte ha varit med idag, Dennis? Spontant, men det var bara en tanke jag fick. Did I say that out loud? Nej, nej. Jag kommer snart igen. Det bryr sig en stund för mig. Hej. Ja, hej. Du eller någon av er kan göra en investigation på saden och hästen. Kanske. Jag fick 14. Ja. Ni ser inget blod eller något på hästen. Och ni, på själva saden ser ni också den där symbolen. Stenen med hackan. Men hörni, det är ju jättebra det här att vi har hittat lite silver och sånt, även om vi ska ge tillbaka det till ägaren. Och det är just det jag tänker på, att en ryttarlös häst brukar aldrig vara ett bra tecken, har jag hört i berättelser. Du menar att där det finns rök finns det nog eld, är det där du säger? Ja. Jo, kom hästen norrifrån förresten? Stämmer, ja. Ja, okej. Jag tror så här, Hedvig, om vi bara följer vägen där hästen kom ifrån, vi får väl lugna ner den så att den vill följa med oss, för jag tror inte vi ska släppa den. Så kanske vi hittar dess ägare efter vägen. Okej. Ja, det låter som en plan. Hej Barin. Så, sorry. Du var tvungen att ta en liten kisspaus. Jag vet. Yes. Du blev så exalterad när du fick se en karta. Mm. Vi tänker det att vi får väl ta hand om den där hästen så länge och följa vägen norrut, så kanske vi hittar ägaren. Den kanske bara fallit av eller någonting. Vi kanske rent av kan snabba på lite grann, om vi kan rida på den här. Han verkar väl lugn nu. Allihopa. Vi kan nog inte rida. Den som vill rida på honom får göra en animal hand. Men
Hedvig väger ju typ 150 kilo. Ser ut som en clownbil fast ryggen bak. Jag skulle kunna faktiskt framkalla ett mount också. Jag gör det. Hur menar du då? Och jag virvlar runt i 10 minuter och talar i tungor i princip. Och efter, om det går bra, Mangan. Ja, ja, herregud, det, ja, ja. Och efter ungefär 10 minuter så har det kommit fram en warhorse som vi kan rida på. Så jag skuttar upp på den. Herregud. Om vi ska vara, då har vi ju flera. Vi får se, kan vi försöka stiga upp på sadeln på den här hästen, den som vi hittade. Kan jag göra en animal handling? I will do it. Gods be with me. Yeah, the dice god. 9. 9. Nej, men du klarar av det. Okay. Han är lite, vad säger man? Rädd. Harig. Ja, exakt. Men sen du talar lugnt, alviska man, då tycks det lugna ner dem. Jag tänker så här, Barin. Jag vet inte mycket din magiska häst där kan bära, men om vi ska vara smarta kanske inte jag och Hedvig ska rida på samma häst. Jag tror den här stackars hästen inte riktigt skulle tala det. Låt oss prova. Vad menar du då? Vet du hur mycket din häst klarar av? Nej, det står faktiskt inte. Ah, jag menar, Hedvig, att du är rätt tjock. Det är inte bra för en 10-årig tjej att höra. Precis, ska jag precis in i kräkas upp maten igen. Ja, jag tänkte säga anorexia incoming. Hästen får väl göra någon save sen bara, eller något constitution save eller något. Det kan vi göra. Det är en häst, alltså det är en warhorse. Det är en warhorse, exakt. Ska kolla. För det är väl, är det inte till som ett ghost? Eller är det? Det är... För så andra kan rida på den, eller? Ja, det är... Ja, men absolut. You summon a spirit that assumes the form of an unusual, intelligent, strong and loyal steed. 540 pounds kan den bära. Den är celestial. Fast det är klart, med all eran utrustning också, den väger också lite, det är inte bara kroppsvikten. Men för enkelhetens skull så kör jag att... Hur mycket pounds har du? 540. Ja, men jag väger 135 pounds bara, tror jag. Ja, plus... det är rätt så coolt, den kan dra lika mycket som en draft horse, men den är 20 feet snabbare. Oh. Eller bära lika mycket som en draft horse. Hector, hur mycket väger du? Hektar? Ja. Typ 80. Eller lite mer, typ nästan 90. Ja. Jag tror nog att den här ridhästen kan få det lite jobbigt alltså. Ja, för det är 200 pounds ungefär. Eller ja, det är exakt 200 pounds. Ja, jag väger 230. Då har ni bara 100 pounds kvar till all er utrustning. Ja, men och jag har 80 någonting packning. Men ja, vi säger att ni kan rida på dem, men vi slår en constitution och failar hästen, antar jag. Då dör han. Ja, exakt. Tyvärr dör han. Ja. Let's do it. Eller ja, du kan väl eller ta det en spellslott för dig? Ja, precis. Ja, så du kan inte samla. Ja. Nej, det vore ologiskt. Hector, jag föreslår att du rider med mig. Giddy up. Hedvig, du får hoppa upp och rida bakom Barin där. Okej. Kom, Hedvig. Det är en fin älskan, du vet det här. Den är ju lite, det är ju fortfarande en large beast, men den är ju lite mindre ändå, så att den är, jag inte ser pytteliten ut. Och den ser liksom, ja, den passar mig liksom. Ja. Är det första gången du samlar den i stil? Ja. Det går ju inte att använda i battle, så det är rätt så tråkigt egentligen. Gör inte. Nej, de ger ingenting.
Ja, fast du kan väl fly eller vad då? Du kan väl rida. Ja, man har en annan speed och sen kan använda lans typ, men alltså har du en lans så inom 5 feet med någon så har du ändå disadvantage eller något sånt där skit. Så att den är lite, fast du lär inte ha disadvantage om du har lans på hästryggen antar jag, för det är där de Nej, men om du har kommit nära. Jaha, ah, okej. Okay. Har du liksom chargat in och sen står du där. Då vill du inte stå och veva med lans liksom. Nej. Men du får väl ha något mindre svärd på dig också. Jo, precis. Fan, man får ändå ingenting. Ja, jag tänkte också att det var smutsigt att sitta högt upp och slå med sin hammer bara neråt. Men då kan inte hästar typ attackera? Jo, det är något sånt med. Och då släpper man kontrollen över mountet. Jaha, ja. Så jag orkar inte läsa vidare. Nej. Och sen jag tar den. Ja. Vad sa du? Eran hästen är rätt så stor, den bruna hästen. Den som kom för Anus. Som har, vad heter det? Snopp heter det på där framme. Vit prick. En snopp i pannan. Faktiskt. Heter så. Ja. Jag var tvungen att googla när känner en som har hästar. Jag trodde de skämtade, men det gjorde de inte. Googlar på snopp i pannan. Kakel. Ja, fast det kom inte upp något så. Jag sökte alltså jag skrev snopp häst snopp. Ja, jag skrev. Och då kom det kom inte upp något så här vidrigt eller något. Och sen för det heter ju så jag fick söka vidare. Det heter det var ju censurerat av skit det där. Ja. Nej, för det heter ju allt möjligt beroende på typ hur mycket vit, jag vet inte om det bara är vitt, men det har de har framme. Det heter ju alla möjliga grejer. Hur lång den var. Ja, jag får börja klippa vid 22 minuter ungefär. Ja, norrut. Mot norr. Eller söder. Ska vi Vildhjärt? Det verkar spännande ställe. Ja, vad är det här? Ni har förlorat närminne när ni kommer ut i skogen. Kul om ni förlorar minne på skogen. Går ni superbort minne. Ja. Å andra sidan hörni, så har vi ju faktiskt alla frågor och svar. Så att vi borde ju kunna gå in och ut i skogen hur vi vill. Låt oss inte. Har ni tänkt på det? Har du tänkt på det, Kai? Ja, men Athena är också där. Och hon såg ingen glad ut. Or is she? Hon var där. Det var det jag menade. Vem sa det där? Vem sa det där? Vi hör en kall bris. Luften. Where is she? Where is she? Norrut. Hoppla Polle. Hoppa. Sitter du bra, Hedvig? You're using det är coconuts. Finare hästarna du har ridit av. Hedvig sitter som sån här som dam sitter i sadeln. Ja, som Jaina på hot. Ja. Båda benen på ena sidan. 150 kilo barbar bara. Och det är det enda sättet att veta hur man rider. Men ni fortsätter norrut och nu går det lite fortare. Så nu börjar, det är fortfarande rätt som mulet. Eller ja, det är jävligt mulet. Men nu börjar det inte bli lika öppet längre, utan nu är det lite mera berg och sånt. Och nu vill jag att de som inte sköter hästarna slår en perception roll förresten. De sitter bak på hästarna. Aj, helvete, fick han 11 slår Hedvig. Och Hector, antar jag. 5. Sa du 5 eller 15? 5, ja. Jag har ingen plus alls i perception. Jag har minus. Det är bättre än minus. Ja, men i alla fall du Hedvig, du ser att på berget på vänstra sidan så kanske det står, jag vet inte hur högt upp det är, 20 drygt meter, så ser du två gnomer
som står och har vad som ser ut som en liten typ flyganordning. Du ser det, eller två stora vingar, så ser jag sitter typ i en sel och den andra ska spänna fast honom. Titta, titta, ropar Hedvig och pekar upp mot berget. Vad håller de på med? Man tror. Bekymra inte nomerna, Hedvig. Vi skiter i det där. Ja. Det där ser farligt ut. Det håller jag med. Tycker också att vi fortsätter framåt. Ja. Och då rider ni några timmar till. Nu börjar det mörkna typ. Men då kommer ni till några åkermarker har ni på eran vänstra sida. Och sen ser ni där så ser ni en äldre man går ut till och har en brevlåda vid vägen. Och bakom han så är det som en bondgård. Det finns en silo bland annat, inte jättehög, men och vad som ser ut som en lada och sen är, ja, hus då. Då ser ni han knallar på vägen mot er eller mot då. Hej min herre. Var hälsad främling. Hallå, hallå, säger han, vinkar han glatt. Vad är du ute på vägen? Jag ska kolla om jag fått brev från min dotter. Jag ska kolla i brevlådan. Heter din dotter möjligtvis Hedvig? Nej, hon heter så mycket som Kessra heter hon. Hon, ja, jag vet inte hur mycket ni vill höra av storm, men hon är med i Kormirs armé och hon har varit borta i 2 år och ja, nu har vi inte hört från henne på länge, så jag brukar kolla brevlådan varje dag om hon har skrivit någonting eller något. Börjar bli lite orolig. Har det kommit någon brev då? Jag ska kolla, sen går han fram och sen hittar han, men det är tyvärr tom, så han drar ner huvudet lite. Vi har suttit på den här hästryggen, eller de här hästryggarna, i nästan en hel dag nu. Du skulle inte kunna tänka dig att vi får stanna till och sova i något av dina uthus? Jo, absolut. Ni är varmt välkomna. Vänta, är det där? Är det där någon magisk häst? Absolut. Det är det. Får man gå fram och klappa på den? Absolut, självklart. Går han fram och sen ja. Biter gubben. Hugg, hugg. Jag pratar ju med den telepatiskt. Åh, det är lugnt. Ja. Låt han hälsa. Men ja, absolut, ni kan, jag kan ge hästarna mat under tiden. Eller ja, hästen, den där kanske inte äter någonting. Hur länge var det? Eller på kärlek. Länge, ja. Nej, men det står inget slut liksom på den. Så att jag dör den så kan jag framkalla den igen. Tills vi slaktar den här upp den. Ja, precis, käka det. Men jag, är det concentration? Nej. Vadå, så du kan ha den hur länge som helst? Ja, men jag, det är bara, den ger mig bara run speed så att, och tar upp en spell slot, second spell slot. Ja, i och för sig. Ja, men han ja, går tillbaks till farmen sen. Ser ni några, kanske som, men ser några kor och sådana som går och betar. Kanske 4-5 stycken går och beta på ett av gärden han har. Sen är det lite havre och grejer, säd på andra. Jag tittar mot de andra och hörni, visst känner inte ni er lite slitna, borde vi ta och passa på och vila här kanske? Det är nog lika bra, säger Hedvig. Eftersom det börjar bli mörkt med. Jo, men när den gode mannen erbjuder sig så är det väl lika bra att vi gör så. Ursäkta, vad heter du? Jag heter Gurkum. Och min fru som inte är utomhus just nu, hon heter Sänd 2N. Ja, det behöver jag inte säga. Ja, Sänd heter. Vad heter ni själva? Och vad heter gör Barin? Ja, det är det. Och vi har precis varit och spelat på Moshpit 3000. Oh, det, den festivalen har hört mycket om. Aldrig varit där, inte ens när jag var ung fanns den inte, men aldrig varit där.
Har du hört gott eller dåligt av den? Ja, jag har hört sämre om den sen den fick, sen Kopar Axel köpte upp festivalen. Då har den tappat lite, har jag hört. Men det är bara små rykten. Ja, jag hörde ju att det här var det svåraste året. Det var bäst band någonsin. Okay, ryktades de lite grann, har jag hört. Vinnarna ska tydligen ha varit riktigt bra. Ja, och jag hörde Baba en gång på, som var stannade på en tavern lite längre upp här. Riktigt bra. Kul. Inte lika bra som Bohemian Rhapsody, men ja, det är favorit. Alla tycker olika såklart. Ja, smaken är som baken. Väl, exakt. Ja, mitt namn är Dragokai. Ja, hej. Svartenbrand från Dragona. Hej. Hej. Fascinerande första gången jag ser en Dragonborn. Ja, vi rör oss inte så mycket utanför landet. Jag reser lite här för att upptäcka, kan man säga. Men då har vi Hedvig Åbarskyr. Aren Hedvig. Aren Hedvig. Ja, det var Hedvig, det jag tänkte. Ja. Hedvigsson. Aren Hedvigsson. Ja, ja, ja. Hedvig andra namn också, eller? Ja. Ja. Både min mor och far hette Hedvig, så att och det blev många Hedvig där. Ja, okej. Okay. Ja. Ja. Och även Hector Stromboni här bakom. Ja, hej hej. Yes. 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 Oh. Nej, men han... jag vet ju inte vad Hector heter efternamn. Och jag vet inte ens om Hector har ett, kanske ett artistnamn. Ja. I'm Hector. Som Ronaldinho. Min gode herre, jag måste bara få säga att Kormir är förmodligen väldigt tacksamma för er och framförallt er dotters uppoffringar att försvara Kormirs gränser. Ja, vad snällt. Det värmer. Hon vet att, bara vill veta att hon är oskadd bara. Sen, hon har alltid velat vara med i armén. Sen, ja, delade åsikter mellan mig och min fru, men ja. Det är huvudsaken hon gör det hon älskar. Men om ni skulle stöta på henne någon gång, så kan ni väl be henne skicka, skriva någonting eller något. Och för vi heter Augiston i efternamn, så hon heter Kestra Augiston. Det är väl en på miljonen, men ja. Självklart ska vi hålla ögonen och öronen öppna. Vi kommer inte vara till allt för mycket bekymmer. Vi kommer stanna och sen måste vi be oss ganska omgången gående. Jag tänkte också fråga min gode herre, har ni möjligtvis ett mål och mat att bjuda på? Vi kan självklart betala för oss. Ja, det ska jag höra med min fru, men det har vi absolut. Det har vi. Det var en bra skörd och beta bra, så vi fick mycket kött, så att mat finns det absolut. Ska jag bara gå in, jag kan visa er uthuset. Ja, tack så mycket. Sen går nog bara, det kanske bara är 100 meter från huset. Sen lite provisoriska sängar, de har haft dräng en gång i tiden, säger han, och ja, visar det. Och sen visar han vart hästarna kan, eller hästen kan beta någonstans och dricka. Han har som en tunna med vatten. Och sen går han och säger han, ska jag bara höra med min fru och när det blir mat. Man börjar bli hungrig nu. Sen går han igen. Ja. Hedvig är ju på dagen efter. Ja, ah, just värsta, ja. Matdagen. Hon återställer alla värden i kroppen. Nu är det inte 10-årig flickan ska äta. Nej. Så är det.
Ja, men ska vi hjälpa dig med någonting? Med maten? Eller han har gått in. Okej. Okay. Hur ser det ut där inne då? Ja, ni går in också. Ja, vi väntar på att han kommer. Ja, vi väntar utanför. Ja. Yes. Men i alla fall så han om en liten eller stund senare så kommer han ut och bara, ja, men det blir mat om halvtimme, en timme ungefär. Okej. Okay. Det blir fläsk. Åh, gott. Tack så mycket. Fläsk. Det är gott det. Det bjuder de på. Ja. Nej, men oj. Det kanske du har hört förut, men din vad heter det? Din röst passar inte riktigt din kropp, men det kanske du har hört förut. Kanske lite opassande att säga också. Ja, faktiskt. Det är någonting som jag har lite jag skäms lite grann för det, men jag föddes med den här rösten och jag kan inte göra så mycket åt det tyvärr. Nej, ja, det ska du inte behöva göra, men Jag hoppar av min häst nu för att bara göra någonting. Det här blir obekvämt. Ja, jag har häst. Går leder undan. Ja. Förresten, min herre. Ja. Ni kanske kan skulle kunna berätta om det finns några nyheter från Kormyr. Det var länge sedan jag var där. Ja. Jag har inte hört så mycket. Vi är inte så bra kompisar vi om och Kormyr, men vi har inte hört så mycket. Men vi har hört att de rustar upp sig för krig mot Eberron som ligger på andra sidan bergen öster. Herregud. De två har ju legat i krig förut för länge sedan. Men nu vet jag inte om det är om det har hänt någonting eller om de bara liksom vill ta över eller om de har, det är några intriger eller något. Det har jag faktiskt ingen koll på. Vi livnär oss på den här bondgården. Vi får inte så mycket nytt tyvärr. Men nu kommer det säga att om Kormyr och Ommi inte är helt goda grannar, så att säga, att Kessra är med i Kormyrs armé. Ja, det är ju det som vi hade lite olika åsikter om. Okej. Hon kanske ville vara med i en lite större och finare armé. Ja, för det här, vi har ju inte så mycket till armé här. Det här är ju mera livnar oss på gruvor och sånt. Vi har ingen riktig armé, så vi är lillebror kan man väl säga till Kormyr. En sak till. Nu blir det massor med frågor här, men det är lugnt, det är ingen fara. Det är bara kul att se lite folk. Känner ni till Pellenvergruvan? Ja, den har faktiskt varit till en gång i tiden. Köper lite eller sålt lite mat och grejer till arbetarna där. Vem är det som äger den? Eller vad händer där? Det är den tillhör vad heter det? Vissa familjen. De som ägde Morspitt festivalen innan de köptes upp av Kopparaxel. Och jag har hört rykten om att Kopparaxel-familjen är sugna på att köpa gruvan. Kopparaxel-familjen äger ju, de har nästan monopol på typ allt i om den rikaste familjen. Men av någon anledning så vill de ha den där gruvan. Men tror de får svårt att köpa den, jag vet inte. Det är det jag har hört. Det är bara rykten som sagt. Vad bryter man i gruvan? Vet du det? De letar efter mineraler och silver och guld och sånt. Silver? Mm. Gör de.
sen har jag ingen aning om hur mycket eller, men jag antar att om Kopparaktier är så sugna på att köpa gruvan så lär det ju finnas mycket eller någonting väldigt, väldigt värdefullt. Okej. Och medan ni står och pratar nu så ser ni en glider ovanför er på himlen. Då är det gnomen som ni såg förut. Han flyger. Oj, oj, oj. Cirkulerar. Och han tittar också upp gubben bara. Vad fan. Gud, vilka märkliga, märkliga varelser alltså. Typisk gnomer. Sen ser ni på vägen som ni kom från, så ser ni en som cyklar på en, vad som ser ut som en cykel. Det är trädäck eller trädhjul och sånt. Så har han en liten låda. Och det är den andra gnomen då, som har feta, vet, goggles och vinkar till er och cyklar förbi. Jag vinkar och säger, vad är det där? Det är en cykel. Det är någon sorts form av trähäst. Ja. Och sen typ innan han cyklar, för han ser ni, han cyklar som satan för han vill hänga med han som flyger. Känner du de där? Frågar Hedvig-gubben. Nej, de där har jag aldrig sett. Men jag har ju, det är ju, de där såg ut att komma från Eberron. Det är ju väldigt högteknologiskt, så de kanske var här på, ja. Men jag har inte sett, de där har jag aldrig sett förut. Har jag inte. De där gnomerna är rätt så, eller ja, kända för att kunna uppfinna och. Är det fritt från, för invånare från Eberron att röra sig i Omme? Ja, i Omme. Men inte i Kormir? Nej, det är inte, nej, det är inte jättepopulärt. Speciellt inte nu när de håller på att rusta upp. Då, det är inte värt att i varje fall säga att man kommer från Eberron. Om man, och tvärtom då. Men det är ju liksom, det är ju svårt att säga om du inte liksom säger var du kommer ifrån och veta. Men nej, mycket oroligheter nu. Det är orolig. Det är otäckt. Ja. Men du sa att vi inte kunde betala, eller vi inte behövde betala. Kan vi åtminstone får hjälpa dig med någonting kanske på gården. Ni kan ju få kom med här, säger han. Och sen går han till ladan. Ja, om ni följer med. Följer med. Och där öppnar, då är det några rätt så många mjölkkor som står där inne. Och sen är det, vad heter det, höns på andra sidan så att säga. Det är en gång i mitten som man går i. Och han säger att ni kan gärna få mjölka om ni vill och plocka äggen. Mjölkhinkar har ni, står där som pekar ni i ena hörnan, och sen i andra hörnan har ni korgar där ni kan lägga äggen. Om ni vill det så ska jag gå in och kolla hur det går för frugan. Det blir ju mycket mat nu så jag kanske behöver hjälpa henne med någonting. Men det vore toppen om ni kunde mjölka och hämta äggen. Ja, höns kanske det är 50 kanske. Och mjölkkor är väl 24, 2000. Det är det minsta vi kan göra. Ja, jättesnällt. Har han gått eller? Ja, det har han. Du ska inte slakt. Dra det ett i sorgen. Det är gråmass. Hedvig tar upp det här värdepapperna ur väskan och ber Kai att läsa och se om han kan tyda ut något mer än att det är just, alltså, det står något namn och sånt. Ja, gör en investigation check. Du. 23. Där du ser, för det är, ja, som sagt, det är förslag. Sen står det så här underskrift, men det är ingen som har skrivit på. Men du ser en stämpel
som har symbolen som är på sadeln och väskorna. Så att det är liksom det är från samma källa, så att säga, alltihopa. Men det är där du kan se. Mm. Vad var det, sa du? En hacka och sten och hacka. Ja, typ alltså, ja, exakt. Okej. Ja, jag berättade för gruppen. Ja, mm. Ja. Men det är det som är på det här pappret. Det är mycket pengar, men ja, om det är någonting som är ovärderligt där i gruvan, såklart, så då kanske det är rätt lite. Mm. Jaha, Barin, det känns som att jag läser ju böcker. Jag har ingen aning om hur man mjölkar kor. Kan du, Hector, fattar du det? Jag antar att Hedvig inte har en aning. Hedvig ska jag tippa på. Oh, sorry. Jag försöker gärna. Jag kan plocka äggen. Kan vi inte bara ge dem pengar istället? De vill ju inte ha pengar. Jag tror det är bäst att du tar äggen i så fall, Hedvig, för att med mina, jag har klor. Samma. Ja, jag gör ett försök. Hedvig tar en korg och börjar plocka ägg. Ja. Ta med dig Hector till äggen. Ja, fine. Barin, hur kan du, vet du hur man gör det här, mjölkar kor? Ja. Det är bara fått det serverat till mig faktiskt i hallarna i Tyndrum, men hur svårt kan det vara? That's the spirit. Gör ett försök. Mm. Har du någon spann? En hink? Ja, det stod där. Det stod där. Mm. Det bröt sig typ en minut för mig, så. Men säg till så var det klart, om det bryts så hör du ju inte. Nej, men jag fattar ungefär vad det handlar. Ja. Ska man in och hör Barin mjölka kon, okej. Okay. Det bröts när ni var vid brevlådan, ja. Sen. Ska man suga på dem eller hur? Du kan väl prova. Nej, Kaja ska vi. Man tar och drar så här. Okej. Okay. Tror jag. Slå en animal handling med disadvantage, tycker jag. För det är inte mjölk i någon. Ett blev det. Två minus ett. Vänta, jag håller på att rulla här. Ja, du Barin, du får inte. Det kommer droppar mjölk. 10. Ja, men du får in snitsen. Det går halvdant i varje fall. Du fyller upp en hink. Efter ja, Barin, det var ju rätt lätt där. Hur kan du göra det här med klohänder? Har du klöst upp kon eller? Ja, men jag fällde ju, tar det ju lugnt, förstår du väl? Ja, det är bra. Det är som att spela på lutan det här. Man måste ha lugna händer. Sant. Jag förstår. Ingen hammare det här, bara, vet du. Får jag se, hur gör du då? Ja, jag visar för Barin. Ja. Förklara med orden här. Ja, men du tar en långsam rörelse så här. Du måste ändå ta lite hårt grepp, men ändå mjukt. Och sen så för du den upp och ner. Du ser. Petter is broken. Så kommer det ut här, ser du. Jag försöker göra sådär jag kan. Nu får du slå en vanlig animal handling med Barin. Ja, men nat one. Utan disadvantage, slår nat one. Ja, det går ännu. Det går. Nej, det går. Du sparkar två ettor i rad. Ja, kon sparkar fan till dig, så du förlorar ett HP. För att den är riktigt frustrerad. Jag slog en två förut, men jag fick minus ett. Så kon, du förlorar ett HP, för kon är riktigt frustrerad på dig. Ja. Barin, jag kollar om de behöver hjälp med äggen istället. Ja, jag tar över efter Barin och fortsätter. Jag kände jag hade koll på den här. Mm, ja, du behöver inte slå någon mer. Nej. Nej, jag plockar ägg, det går ju också. Förresten, vad heter det? Hönan gör en intimidation mot dig, Hedvig. Nat one, så det funkar inte. Den blev lite orolig när det kommer en ett annat ansikte, speciellt en sån som stor som du är. Och sen försöker exakt. Men du väljer bara klappa på honom då. Ja. Ja,
Hedvig, jag tänker att Hedvig försöker ta upp en hanna. Det ska nog slå en animal handling, för de sitter ju i burar, men du öppnar buren. Försök det nu, Hedvig. Slå en animal handling, inget disadvantage eller något. Yes, det blir 8. 8. Ja, du ser han direkt så vad heter det, tappar han. Men sen får du typ tagen efter någon meter och då liksom då klämmer du ju fast han så han sitter inne. Det var fjädrar. Precis. Ja. Ja, men då stoppar jag tillbaka och fortsätter på kajken. Men det, ni fyller ju rätt så mycket hinkar. Ni är lagom klara, då kommer gubben tillbaka och säger att det är mat nu. Hej Gurkum. Hej, hej, hej Kaj. Hallå boje. Nej, my man. My inspiration. Yeah. Cutting words. Vi försökte hjälpa till här lite grann. Jag hoppas att det, ja, jag kanske någonting. Det blev någonting i alla fall. Ja, oh, men det blir jättebra. Det blir svinbra. Kan ni få, om ni vill, kan ni få bära hinkarna till jordkällaren som jag har bakom huset? Det fixar vi. Där står lite kylt. Hedvig tar upp äggkorgar. Ja. Går. Balanserar på huvudet. Ja, men hon börjar känna rätt så imponerad av sin egen styrka. Hon är inte van att kunna liksom. Det är som Superman när han lär, när han. Ja, när man är så här. Ja, jag tycker det är kul. Ja, då behöver vi väl bort grejerna då. Ja, då öppnar en gammal trädörr. Sen är det bara en hylla bara att ställa. Lite, ja, lite glasflaskor, vet jag inte riktigt vad det är i dem, men ja, tunnor och sånt med säd står där också. Öl och sprit här i glasflaskorna, säger han. Mm-hmm. Vill ni ha en sån till maten kanske? Det är bra för min del, men jag tror de andra kanske. Hedvig behöver nog kanske inte något. Nej, jag är inte så sugen. Det känns, du är alldeles för gästvänlig, både vi bara om lite tak över huvudet och du gör oss både mat och till och med dryck. Så ja, jag väljer att tacka nej. Ja. Ja, vem vet, jag kanske har förgiftat maten, det vet man aldrig. Säg gärna. Frina lite. Det är lugnt, jag är immun. Fuck. Wait right here. Sess. Nej. Stoppa ner en dynamitgubbe i mat. Det är inte immun mot. Den här dynamiten, den är inte immun. Men så här, ack med tårta. Dynamitgubbe. Ska inte blåsa ut ljusen. Stubinen bara. Ja, men nu går ni in och sen möts av en hall. Det är jättestökigt som alla bönder har. Av egna erfarenheter så är det faktiskt så. Det är sant. That's kind of racist. Ja, fast eller, inte de typ bonderasen. Ja, precis. Ja, men på riktigt, det är så faktiskt. Men ja, sen är det en liten hall och sen korridor och sen är ni inne i köket. Där möts ni av frun och hälsar er varmt välkomna. Hedvig råkar niga. Ja. Eller, hon bugar på sig. Rättar sig. Liksom. Ja. Ursäkta. Ja, det är ingen fara. Sen ja, tar hon i hand. Eller... God afton. God afton. Sen heter jag. Kaj, hej. Hej. Nej, Hector. Det är bara Hector. Hector. Achilles. Hector.
Det luktar så fantastiskt här inne. Ja. Tack så hemskt mycket för er gästfrihet. Det uppskattas mycket. Vi har ridit hela dagen. Ja, det är det minsta vi kan göra. Det är alltid kul att få främmande. Det är inte ofta vi umgås med andra. Vi är lite ensamma på gården. Lever vårt liv. Det är bara kul. Då, vill ni ha lite mjölk? Eller vad vill ni ha att dricka? Jag måste smaka Kajs mjölkade mjölk. Protein är bra. Mm. Sätter den upp i vårt glas och sen är det, ja, bara börja käka. Ja, smakar lika gott som det luktar. Jättegott. Jag ska kanske slå en performance. Eller vad ska man slå? Vänta. För maten. Ja, om man är bra på att laga mat, om du tycker det är gott. Ja. Ja. 19 slog hon. Så att den. Så jävla gott. Mm. Yeah. Nästan det godaste. Slapp man rulla en deception. Åh, vad gott då. Hon slår en insight. Ja, men jag tror nog att jag lämnar er här. Jag stannar här för livet. Ja. Ja, det var bra. Mm. Och de kollar på det först om du skojar eller inte, för det vore riktigt, vad säger man? Asset. Ja, exakt, tack. Till exakt. Gång. Ja, exakt, det borde jag behöva. Nej, jag skojar. Men maten var väldigt god. Ja. Och min man har alltid tyckt. Men tack så hemskt mycket återigen. Men när vi ändå sitter här, kan ni berätta lite för oss om Jarla? Vi är nämligen på väg dit. Jag har inte varit där innan. Jag tror inte någon av oss har varit där. Nej, det är stad på kanske mellan 2 till 2 500 människor. Det är en å som rinner igenom staden. Som kommer rinna ut i en sjö så småningom. Det är rätt lång å. Men sen det är, som sagt, det är största delen är människor, sen tätt följt av alver, skogsalver. Och det är lite rivalitet mellan dem. Det är väl inte så här att man bråkar med varandra, men att de tävlar om, vad heter det, egendom och sånt, vem som liksom ska äga staden. Men det är lite stalemate nu. Men sen finns det ju några, alltså, det kanske består till 45% människor och 40% alver. Och sen blir det väl resterande, och blir 15, så är det lite blandat. Dvärgar, halv alver och ja, äventyrar och sånt kommer dit ibland. Och det finns ju ingen riktigt styre i staden. De har ju en, de har nästan som en egen militia, om man ska säga, poliser sånt. Milis? Ja, precis. Eller undrar vad det var för att det heter milis på svenska. Ja. Ja, ja, exakt. Så det har de egen. Okej. Jag förstår. Ni är där, antar jag, att ni har varit där. Ja, vi har varit där, ja, mest när jag var yngre då. Och handla och ja. Är det en trevlig stad? Ja, det var där då. Nu har vi inte varit där, men då var den trevlig, tycker jag. Och det är, och det ska jag tilläggas, det är ju Kopparaxels ena son som äger staden. Det måste jag lägga till. Han äger staden. Exakt. Vad heter denna sonen? Vet ni? Han heter vart fan skrev jag det? Argo Kopparaxel heter han. Ja,
Det, han bor i största, det huset kan du inte missa. Största och snyggaste huset i staden. Och eller äger, det är han som har, ja, som styr lite grann kan man väl säga. Men så här, Kopar Axel äger ju liksom nästan alla gruvor och ja, rikaste familjen här omkring. De har ju, vill jag ha många. Bor även den här den andra familjen, Vissan, vad sa du, de som äger gruvan, Pellenberg gruvan, bor de också i Jarlå? Nej, de flyttade därifrån förut. Okay. Jag vet faktiskt inte vart de bor, men jag vet att okay. De några säger mysiska omständigheter, men att både Kopar Axel och vissa familjen bodde där samtidigt, men ja, sen av olika anledningar så flyttade de. Och nu har, känner du? Ursäkta. Nej, det är ingen fara, kommer inte ihåg vad jag skulle säga. Var det något mer du ville berätta? Nej, men att vi vet att vissa äger, eller tror oss veta att de äger Pellenberg-gruvan. Men att det kanske är liksom det sista man ska säga. För, och sen säger, fortsätter frun att när hon fick sälja Morspit, eller festivalen, så tyckte de att det var väldigt märkligt, för den var ju, hade bara blivit mer och mer populärare liksom. Och sen ryktes om att de fick sälja den jättebilligt, den nästan ger bort festivalen. Och ja, det råder väl lite olika rykten. Intressant. Lite. Den här familjen Kopar Axel, är de omtyckta eller vad? Nej. Hur är ordet om det, dem? Det är inte gott ord skulle jag påstå faktiskt. De har gjort sig många fiender, och det blir ju så när de vill ha allt. Och de har inte ett gott ord här omkring om i varje fall. Sen kanske de är mer omtyckta i Kormyr. Det vet jag inte om de har. De har säkert bostäder eller någon gruva där med. Gränsen går inte jättelångt härifrån. Men ja, med mycket pengar får man många fiender, och det är många som har velat gjort någonting, men ja. Känner du till namnet Roger Sköldhjärta? Nej, han funderar så. Nej, då har jag aldrig hört. Är det någon vän till dig eller? Ja, det är bekant som vi ska träffa i Jarlå. Jaha, ja, nej, jag har inte hört. Hört namnet alltså. Okej. Okay, okay. Okej. Okay. Får tacka så hemskt mycket för maten. Jag vet inte. Jag tror att jag ska dra mig tillbaka här. Vi har väl en lång dag framför oss även imorgon. Ja, absolut. Glöm inte att säga hej då bara innan ni drar. Om ni drar tidigt. Självklart. Det ska vi göra. Sen ja. Ursäkta dem, eller ja, plocka undan maten och sånt, tallrikar och grejer. Jag hänger kvar lite grann. Går ni andra ut eller? Jag utan försöker göra utan att de ser det, så lägger jag 5 guld på deras bord. Absolut. Det... Ja. Jo, Gurkum, det är inte så att du har hört någonting om en försvunnen prinsessa i Kormyr? Jo, kidnappningen hörde jag talas om. Det har jag gjort. Vet du, hur länge sedan är det ungefär? Det är, vad sa vi, Dennis? Ja, jaha, visste du det redan? Vi vet ju bara vad Hedvig vet, eller? Ja, precis. Ja, det så, jag vet inte, jag sitter här och tänker att det här kan vara i 300 år sedan liksom. Ja, exakt, det är det jag tänker med. Men vi vet ju också att drottningen är, ja, ursäkta, vi känner ju till drottningen. Jag är inte där. Ja.
Men det var i alla fall säkert 5 år sedan. Det är inte mycket okay. längre i varje fall. Ja. Vet du om de fortfarande, om det har varit något aktivt sökande? Nej, jag har inte hört någon. Jag bara hörde om kidnappningen. Okej. Okay. Ungefär 5 år. Jättetack. Mm. Tack för allting. Tack för svar på alla frågor om mat och hushållet. Ja. Mm, jag lämnar också. Jag går ut och går ut i huset. Ja. Har ni bäddat ner redan? Nej. Jag var så trött. Ja, jag letar också på någon sängplats om det finns. Ja. Det finns. Mm. Godnatt. Nej. Godnatt. Ja. Ja. Bort och sängs. Ja. Och det är frågan vi ska bryta för dag. Mm. Ja, det kanske vi ska ha. Det kan vore egentligen göra. Smartast, för jag kör ju 12 timmars pass imorgon. Jag börjar 7:30, måste vara där 7. Ah, okej. Okay. Så okay. Det vore skönt ja. Om vi kunde. När ska vi spela nästa gång i så fall? Vid midnatt. Hur mycket har du preppat, Mangan? Jag som vanligt, det är bra, för jag skriver alltid för mycket än för lite. Så att jag har nog, alltså jag kan ju spela snart. Det var väl ett bra litet mellanavsnitt, så det var inga fel. Ja. Alltså vi skulle kunna spela i helgen för min del. Ja, jag kan spela på söndag om ni andra kan. Ska vi säga att vi spelar på söndag? Mm.